Ja, nu ska vi fortsätta att minnas och hylla denna folkkära artist. Och hela Instagram är full av hyllningar från svenskar som har en personlig relation, känns det nästan som när man läser det, till Lill-Babs Barbro Svensson. Men hon har också väldigt nära och kära vänner, och de här vännerna var tillsammans med henne här i mitt program 2011, jag måste visa er. Leva livet, nu ska jag leva livet. Jag leva livet, jag leva livet. Du ska få se vem du roar dig med. Allt var så festligt med Janne och mig. Vi kilade stadigt förut. Tills Janne mötte Yvonne, då tog det roliga slut. Leva livet, nu ska jag leva livet. Jag leva livet, jag leva livet. Du ska få se vem du roar dig med. Ja, bara, välkomna hit, Siw Malmkvist och Ann-Louise Hansson. Tack. Tack. Man saknar ju den som satt här. Ja, nämligen, ja, det kan nu sitter men ni... på något vis är hon här i alla fall. Ja, det är hon nämligen. När de har frågat mig, journalister, hur jag minns Barbro till exempel. Så jag säger, jag kan ju inte minnas henne, hon dog idag. Så jag, men hon finns här i min själ. Mm. Hon finns här inne och kommer att finnas... Alltid. Ja. Så länge vi lever i alla fall. Ja. Och det är ju så att du berättade alldeles innan vi började. Ni var ju och träffade henne så sent som på skärtorsdagen. Mm. Ja. Och att hon hade fortfarande någon slags spirit av att fortsätta. Var kanske det inte. Nej, inte i torsdags. Inte i torsdags. Då tog vi adjö. Och Barbro var nog inte medveten om att vi var där. Okay. Vi fick krama henne, hålla om henne. Ja. Och det var då först jag... förstod hur sjuk hon var. Mm. Ja, det var hemskt. Det var svårt. Det inte fanns någonting mer att göra. Ingen återvändo. Mm. Då, det var hemskt. Men om man tar lite tidigare då, så har ni ju träffats. Och, för det här gick ju så fort. Ja. Så att du träffade henne... på Kanarieöarna 17 januari. Då vet jag, Barbro spelade golf, gjorde inte jag. Men vi hade en hel kväll och en halv natt tillsammans med goda vänner. Och det var så roligt. Och när vi gick hem från nattklubben så tog min hand och så gick vi som två små skolflickor. Och ja, som sagt, vi hade druckit ganska mycket champagne, men det var en underbar. Mm. Det här har jag i mig. Vilket härligt avslut. Ja, är fantastiskt. Mm. Helt fantastiskt. Och när träffade du Barbro? Jag träffade henne i december när vi spelade in ett tv-program i Mora. Mm. Ja. Det var också roligt. Det är alltid roligt. Då var det snöstorm och hon kom. Det var ett himla snöstorm. Hon hade kört från Järvsö till Mora. Som normalt tar det 1,5 timme. Det tog henne 5 timmar att komma fram. Vi var så oroliga, men hon kom där. Där kom hon alltså. Full fart. Alla har ju sina bilder, låter det som, och minnen. Och ni har ju den här arbetsgemenskapen förutom vänskapen. Mm. Hur var det när ni jobbade ihop? Det var roligt. Ja. Det var alltid roligt. Alltid roligt. Var det som en lek nästan, får man en känsla av att titta på. Ja, kan man nästan säga. Och tänk vad roligt var när hon skrattade på scenen. När man kunde säga... Vad som helst då, liksom hon sprack. När jag sprack hon alltid och så skrattade. Och det var ju så underbart. Alltså, jag kommer sakna det så väldigt faktiskt. Fruktansvärt och sen var hon ju som en... Innan vi skulle in på scenen. Herregud. Där stod Ann-Louise först och så kom jag och så kom hon. Och sen så... Och så knuffade hon in oss. Gå in nu, sa hon. Men ta det lugnt, sa Siw till henne. Ja. Hon var som en cirkushäst i manegen. Hon skulle in. Eller in på scenen. Hon var en fena på att ändra... ska vi säga, om man kände att publiken inte riktigt var med. Ja. Hon kunde vända på hon det. Hon vände alltså. Publiken. Hon var, och jag sa till henne, jag beundrar dig så där, för att du kan vända det. Vad gjorde hon då? Tråkigt. Va? Vad gjorde hon då? Hon eldade upp sig. Hon körde bara, precis som hon... Ingen kom emot. Och
Och det är ju så märkligt att hon är borta. För att det här som vi ska visa nu från er, ett uppträdande i somras på Liseberg, där kan man ju inte förstå att hon så snabbt skulle bli sjuk sen. För här är hon i hög form och det är ni också. Titta här. Den som glad är glädjer andra. Där ingen kan se något sådant gamla. Det känns så och glad ska människan var. Därför jag fördelat vill alltid. Som inte tycker om en hemvänt stillsam tös. Bubbelidubbidam. Finns det någon som inte tycker att en tös är fabulös? Skubbelidubbidam. Och det är en tjej som gillar bopp och groda boll. Har ni så tröja och kan dansa rock and roll. Finns det någon som inte tycker om en hemvänt gammal låt? Låt oss låtsas vi är ensamma en stund. Okej. Är du Barbro? Är du ensam ikväll? Ja. Saknar du mig ikväll? Nej. Du ledsen vi skilda nu går? Nej. Men efteråt så går vi någon annanstans och får oss lite lugn och ro. Det här var skönt. Sen så är det hänt förstås, hon säger någonting fånigt som tweedly, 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 dee, tweedly, down, down. Tweedly, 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 down, tweedly, down, down. A tweedly, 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 down, a tweedly, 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 down. Ja. Jaha. Hur kände ni att vara så med här? Det känns roligt att se det, men... Vi får aldrig mer göra det här. Vi får aldrig göra det mer. Nej. Det är det vi kommer att sakna så. Fina show. Oerhört alltså. Mycket, mycket. Ja. Men ni, du sa, Ann-Louise, att ni ska fortsätta. Vi, på något sätt ska vi faktiskt fortsätta. Vi vill göra, självklart, en hyllning till Barbro. På ett eller annat sätt. Mm. Och hur det ska bli, vilken form det blir, det får vi liksom det utkristalliseras så småningom. Precis, det får vi fundera ut vad vi ska göra. Men ni har ju känt varandra så länge och varit de ledande kvinnliga artisterna hur länge som helst. Hur träffades ni första gången? För det har jag precis räknat ut. Ja. Det var 1953 i Sundsvall på Hotel Knaust. Jag hade precis börjat att sjunga. Och Barbro var också ganska ny i gamet. Och vi träffades där. Och jag har en bild därifrån som jag har hemma. När hon bär mig så här på sina armar. Och jag har Marimekko-kläder på mig, kommer jag ihåg. Ja. Det var första gången, 53. Mm. Och jag var 15 år när jag träffade Barbro första gången. Mm. Och jag är 74. Idag. Ja. Om du berättar mer, jag ska bara backa lite till. Ja. För du var ju, berättade hon här, kommer jag ihåg vid det här tillfället när ni var här och sjöng, som vi visade nyss. Då berättade hon att ni var konkurrenter från början. Mm. Och Simon Brehm sa alltid, så fort du var på gång med något så sa han, skynda dig in i studion, du måste hinna före Simon Kvist. Ja, exakt. Ja. Så var det faktiskt. Jag sjöng en hemvävstillsamtös, det gjorde hon också. Den som gladar också. Vi sjöng varandras låtar. Eller rättare sagt, hon sjöng mina. Jag tror att det var så. Vad kände du då inför det där? Det kommer jag inte ihåg. Nej. För ni blev ju ganska snabbt sådana artister som uppträdde tillsammans också, va? Var det inte så? Eller var det inte så i början? Nej. Ni gjorde show tillsammans, du. Ja. Lönndahl och Svante Thuresson. Ja, och du och det var nog första var det på Berns? Det var på Berns, va? Just det, Svante Thuresson, Lasse Lönndahl och Barbro och jag. Det tror jag nog var första gången vi jobbade tillsammans. Mm. Ja. Mm. Sen gjorde hon en show ensam på Berns och fyllde 25.
Och 35 var det. Nej, 25. Hon fyllde 25 år då? Ja, hon fyllde 25. Och då var jag 19 och förlovade mig med Bruno. Oj, på den kvällen? På den kvällen. På den kvällen. Oj. Och sen hade vi fest efteråt hos Barbro och höll på hela natten. Mm. Vi gick hem när solen gick upp. Brun och Glenmark får man säga. Bruno, ja. Men du, hur var ditt första minne då? Du var 15 år. Jag var 15 och minns inte exakt var jag träffade Barbro. Det minns jag inte. Nej. Men nej, det minns jag inte. Men betydde hon, för du var ju yngre då, såg du upp till henne, tog du efter henne eller gick man du din såg egen upp väg? Till, det var ju, de här var ju idoler. Ja, jag förstår mig. Det. Ja. Mm. Och jag minns att när hon fyllde år så skulle jag skicka ett telegram till henne. Och jag fick hjälp. Jag fick hjälp med det här. Och vad skulle jag skriva till Barbro? Jo, jag skulle skriva så här. Av den äldre generationen artister gillar jag dig bäst. Och då, hur och det har vi pratat. Hon var 25. Hon var 25, ja. Och det har hon skrattat åt så mycket. Alltså. Mm. Hörrni, vi ska visa lite grann vad hon berättar om sig själv. Så får ni sen fylla i efteråt vad ni minns. För att Lill-Babs Barbro, Lill-Babs Svensson får man säga, har varit här i mitt program många gånger. Och jag har träffat henne genom åren så många gånger. Och vi har gjort ett axplock av vad hon berättade i intervjuerna med mig. Mm. Och så tog de under varsin arm och så gick vi upp till kiosken. Berätta nu vad som har hänt, säger mamma. Och där står det ju en 3-4 stycken. Jag är hemma för att jag väntar barn. Just det, sa mamma. Nu går vi runt på stan, eller på byn. Och så sträcker du på det, ut med magen. Och sen så stod de nära mig hela tiden. Jag vet att de råkade ut för en massa snack som gick på byn. Men aldrig någonsin att de lät det komma fram till mig. Utan jag kände bara att de var stolta över mig. Mm. De var glada för mig. Och det tror jag betyder så mycket, för man har ändå så... Man är olycklig för så mycket, men lycklig för så mycket. Och det sparkar i magen och man är rädd och man är... Mm. Och att du har föräldrar. Och så ung som du var. Ja. Leva livet, nu ska jag leva livet. Jag leva livet, jag leva livet. Du ska få se vem du roar dig med. Men Simon Brev då, som var min... manager också, kapellmästare och allting sånt där. Att så fort det kommer en ny låt så sa han, in i studion, för Sivan ska sjunga in samma låt. Fort som 17. Ja, och sen spelar det ingen roll om man var förkyld eller vad det var för ting. Var vi klipper, men sjung! Sjung! För att det ändå var först? Ja! Okej. Okay. Men alltså sen var det ju ingen, det var inga dåliga vibrationer. Nej. Konkurrenter är vi ju fortfarande. Men sen så gillar ju vi varandra. De män jag har träffat i mitt liv, de har jag haft sällskap med. De har jag verkligen tyckt om och det var bara nära mitt hjärta. Va? Sen jag var gift 2 gånger. Alla frågar mig, hur många gånger har du varit gift? Men så 2 gånger. Ibland är det ju så i vår tid att många inte gör det. För man är rädd för att bli sårad, lämnad, sviken, att kärlek gör ont. Men du har ju liksom ändå öppnat ditt hjärta för kärleken. Ja, men är det inte också det är så att det är väldigt svårt också i vår bransch att kunna gömma sig? Va? Mm. Och kunna hålla det hemligt. Mm. Och då istället för att springa och smyga överallt och inte... Mm. Jag menar, är man förälskad, är man kär? Mm. Vill man visa hela världen? Det lyser ju om en. Vem kan ljuga om det? Mm. För det är nog många som har svårt att förstå när man tittar igenom den här boken att det finns också en skör del i dig, eller sårbarhet av att lite dålig självkänsla när du en man ser ändå vilken fantastisk artisthistoria du har. Ja, men det är så fantastiskt att jag har fått vara med om. Jag kan inte fatta ibland att jag har fått vara med om allt det här. Det är verkligen ett stycke svensk artisthistoria. Och nu får du känna att du är verkligen ett stycke kvinnohistoria. Viktig förebild. Nej. Nej. När jag ser det går inte henne, in alltså. Det går inte in. Hon är en livslevande här framför mig. Alltså, det kommer ta ett ganska långt tag tid, innan vi har fått in i våra huvuden att hon inte finns mer. Mm. Och det tycker jag så, det tycker jag inte om. Vi får aldrig mer se henne. Vi får aldrig träffa aldrig henne. Aldrig prata skit hon mer. Hon finns inte, men vi får aldrig sitta och garva. Nej. Det tar sin tid alltså. Det som hon säger på slutet som vi pratar om, och jag säger till henne, kan du inte se
vad fantastisk kvinnohistoria och förebild du är. Nej, men hon har någonting hon inte riktigt... Hon kunde inte ta det till sig. Jag vet inte riktigt varför. Det fick vi aldrig grepp om. Mm. Vilket då? Att hon var en sån stark kvinna i sig själv. Men hon såg inte det riktigt. Hon såg inte det själv. Nej. Samtidigt så kanske det är just det som gör att man tyckte så mycket om henne, tänker jag. Ja, att hon hade den här båda delarna på något sätt. Och att hon hade sån enorm tid för alla. Inte bara sina vänner utan sina fans. Vi blev ju sura på henne när hon satt och skrev långa historier. Hon blev aldrig färdig. Men kom igen! Igen! Nej! Och så skulle hon skriva och skrev och skrev. Till sista man. Och vi sa kom igen. Ja, det var Barbro. Mm. Ett nötskal. Absolut. Tid för alla. Ja. Vi skrattade mycket, får man en känsla av. Ja, absolut. Hände det ihop. Ja. Mm. Alltså en kväll i Mora när vi spelade in det här programmet. Alltså. Moreus med mera eller flera. Då satt Siv och jag och hade vår mobil och pratade med Siri. Och så sa jag till Ann-Louise, här har du Siri. Ja. Då visste du inte riktigt vad Siri var. Jo. Men då var restaurangen full med folk. Ja, det kände inte vi. Vi satt i ett hörn. Och folk hade roligt åt oss. Och Barbro satt mitt emot. Siv och jag satt så här. Barbro filmade alltihopa. Och det finns i hennes mobil. Ja. Alltså vi skrattade. Och sen när restaurangen tömdes, då kom de fram. Tack så mycket för en underbar show. Förlåt, vadå? Då hade vi underhållit hela restaurangen. Ni ställde frågor till Siri som svarade. Ja, visst förstår du. Och du svarade. Var ja, det var helt galet. Ja, det var så. Och du svor och Siri sa, nej men det där var väl inte så trevligt. Och allt har de filmat och bevarat. Allt är filmat, i stort sett allt. Mm. Vad tror ni man kommer att minnas? Är det låtarna? Är det för artisteriet? Ja, det var nog en väldig blandning, tror jag. Jag tror att det är alltså personen som hjälpte alla och ställde upp och var så generös och omtänksam. Det finns ju hos alla. Alltså. Men hon hade ju en period också där det var riktigt synd om henne. Mm. När det var, nu kommer hon att sticka igen. Och det, nu är det Kara och Nanna. Och det är hennes. Ja. Det var en tuff period hon gick igenom. Ja, men hon redde ut detta också. Ja, det gjorde hon. Ja. Hon spelade ju så sent som i måndags i Bonusfamiljen. Ja, där hon gifter sig med en kvinna. Med Marianne. Ja, och vi har ju aldrig haft så skojat, Barbro och jag. När jag skrivit från din fru. Och jag skrivit, visst när ska vi gifta oss, sa Barbro. Jag är gift, sa du då kanske. Ja, alltså det var så roligt att vi hade det där. Ja. Ända in i det sista. Ja. När gifte vi oss, frågade hon. Jag kommer tänka på det nu när hon gifte sig med henne. Mm. Ja, det har jag inte sett. Men det är också jag tror inte hon såg vilken styrka hon hade som kvinnlig förebild, att hon tog hand om sin klan. Mm. Det var ju framförallt väldigt många kvinnor i den här klanen. Barnbarn och mamma. Och... Ja. Hon skulle, som Marianne sa i morse tror jag på tv, att hon skulle kanske tagit hand om sig själv lite mer än vad hon gjorde. Absolut. Hon gav så mycket av sig själv så hon var fullständigt slut ibland, men ändå skulle hon. Och hon for i bilen, järvse fram och tillbaka. Ja, när hon körde. Ja, så vi sa till henne, ska du dö på vägen, sa vi. Ska du köra hem nu? Hur långt är jag? Det är 35 milen. Ja, varenda vecka. Tillbaka. Och så tillbaka. Upp och ner, upp och ner. Men hemma kom det därifrån, den här enorma arbetsmoralen också, att man, det var det som gällde, hur sjuk man än var, hur man mådde, upp och jobba. Ja, för att det var ofta hela tiden. Hon var faktiskt ibland riktigt sjuk på scenen. Hon hade ont. Jätteont. Vi vet inte vad det var. Hon var trött. Hon kunde inte gå så långt. Och hon stånkade. Och vi sa, hur är det? Ingenting. Lite kaffe. Hon syntes ju inte på scenen att hon var lite dålig. Hon hade svårt för att gå. Är det det här vi har sett från Liseberg, att hon hade krämpor? Hur var hon då? Jag tog det med från turnén. Absolut. Ja. Ja.
Mm. Och vi sa ju till men jag tänker också det som ni säger, eller du Anneli säger, att hon gav så mycket, hon kanske borde tänka lite på sig själv. Ja. Men det här var ju hennes liv. Ja, det var och hon det. Fick nog väldigt mycket också, för att så älskad som man ser att hon har varit. Och hennes älskade fans alltså, som har följt henne i vått och tårt, det är... det var hennes liv alltså. Det var hennes liv. Hon levde upp när hon kom på scenen. Ja, men vi har ju förstått det långt senare nu, att det här är Barbro, hon är sån. Ja. Hon ska jobba, hon vill fara runt. Ja. Vi pratade här igår också om att hon var så modig, hon bara testade allt. Skådespeleri hade hon på det här sättet inte riktigt, vad jag vet, testat. Nej. Du som har skådespelat. Men det sa jag hon till Fredrik i morse, hon var ju döbra. Ja. Hon var jättebra. Hur jättebra. Och du, det där snacket om att hon inte kunde sjunga, det är ett himla skitsnack, därför att hon sjöng bra och hon var fantastisk på att tolka texter. Ingen kunde framföra en text, även den mest banala text. Hur kunde hon göra till någonting speciellt? Men var kom det därifrån? Att hon inte... Jag kan inte fatta var det kom ifrån. Nej, jag vet inte. Kanske... Det kan man ju också tänka var det som Lars Forssell tog fasta på, att hon kunde sjunga texter, poesi. Ja. Och då säger hon, tror du att jag passar i ett kulturprogram? Då kom det där igen. Precis, absolut, säger han då. Lilla jag, vad är jag? Mm. Ja, men det var ju också folk som sa, men Lars Forssell och Lill-Babs. Ja, och hur bra blev det? Ja, hur bra just det. Ja. Hörrni, vad hade ni planerat att göra? Ni skulle turnera. Det var tanken. Ja, absolut. Och till och med, vi skulle göra så mycket. Ja, och hösten skulle vi ha också en turné, och vi vet inte riktigt i nuläget hur det blir. Men det får, alltså, det är så nära nu och så nytt, så att nu måste vi få landa lite först. Ja, nu, absolut. Det måste få gå ett tag. Hon dog igår. Ja, ni har ju varit förebilder allihopa, får man ju säga. Vad är det som... Jag tänker det är viktigt, det har varit att ha varandra och prata om saker som man inte kan prata med någon annan om. Att vara kvinnlig artist i en väldigt mansdominerad värld som ni var från början. Och så har ni haft varandra hela tiden, tänker jag. Och fnissa och skratta och prata om saker som man kanske inte kan dela med så många. Det har varit guld värt alltså. Ja. Att ha såna vänner. Ja. När man kände för det kunde man prata om vad som helst. Mm. I stort sett. Mm. Ja. Ja. Och vi satt och gaggade ibland på nätterna. Och... Ja. Ni? Ja. Inte du gick och la inte så mycket. Du var kvällstrött. Och jag är en jäkla tråkmåns. Alltså. Jag... Ska vi ha ett glas vin, sa Barbro. Ja, det tar vi. Och sen blev det både ett och två glas. Och vi pratade om allt och hade så roligt. Ja, verkligen roligt. Vad skulle ni vilja berätta, något sista minne så där som är roligt eller som ni bär med er? Svårt kanske att plocka. Det är svårt att plocka, det är så många minnen. Det är tidigt att ta det faktiskt. Ja. Mm. Men jag sa... Alla bilder kan vi plocka fram och titta vad vi har gjort tillsammans. Och... Men alltså, vad om du frågar mig så svarar jag än, det är hennes skratt. Ja. Skrattet, ja. För när hon skrattade och när det var på riktigt inte teaterskratt. Mm. Hon skrattade så hon höll på att svimma nästan. Och speciellt där i Mora, hur hon skrattade. Och på scenen, när hon sprack, när jag sa något kom roligt till henne, när hon skrattade. Då var det på riktigt. Och det var på riktigt. Skratt. Och det tycker jag om. Mm. Och jag för min del, det är väl... Ja, det är det jag minns om Barbro. Jag har så många minnen. Det går inte att plocka fram. Jag tycker det är så härligt också att ni valde då när ni var här 2011 att sjunga just Leva livet. Ja. För det passar ju så bra. Så bra. Absolut. Ja. Absolut. Ska vi avsluta med att titta en gång till? Mm, det gör vi, det tycker jag. Tack för att ni kom hit. Ja, tack själv. Leva livet, så här såg det ut 2011. Leva livet, nu ska jag leva livet. Jag leva livet, jag leva livet. Du ska få se vem du roat dig med. Allt var så festligt med Janne och mig. Vi kilade stadigt förut. Tills Janne mötte Yvonne, då tog det roligt.
slut. Leva livet, nu ska jag leva livet. Jag leva livet, jag leva livet. Du ska få se vem du roar dig med.